Jag har spelat på Dramatiska teatern, Svenska teatern, Vasateatern, Oscarsteatern, Östermalmsteatern, Södra teatern, Djurgårdsteatern, Nya teatern, Stadsteatern. Ja, det blir visst inte fler. Det är nio. Nio teatrar, och det är bara nio Stockholm. Teatrar i Stockholm. Ja, bara i Stockholm, ja. Vill du räkna Drottningholmsteatern med, så har jag spelat på den också. Och så Operan. Ja, du har spelat på Operan. Ja, jag har spelat på Operan. Var var det? Det var jo, Dramatiska teatern spelade ju Per Gunt på Operan. Med Gösta Ekman, ja. Med Gösta Ekman, ja, på Operan. Mm. Och sen var jag också med i Orfeus i underjorden, där jag spelade Allmänna meningen. Så det är en hel del teatrar. I Landsorten har du spelat på de här flesta? Landsorten har jag spelat på. Ja, det finns väl inte någon teater som jag inte har spelat på i Landsorten. Så jag har spelat i, ja, jag har spelat i Köpenhamn, och jag har spelat i Kristiania, Helsingfors, Åbo och Vasa. Ja, det blir en hel del teater när man räknar ihop dem. Gösta Cederlund började sin skådespelarbana i Landsorten och kom sedan 1911 till Albert Ranft på Svenska teatern. Och så blev jag engagerad till Svenska teatern och kom in i den oerhört förnämliga ensemble som då fanns. Det var Emil Hillberg, som ju var den stora, verkligt stora pelaren inom Svensk teater. Så var det Oscar Johansson, Gösta Ekman. Inte att förglömma. Ivar Kåge, Ivan Hedqvist, Torsten Hammarén, Hugo Björne. Några av de där namnen vet väl folk ännu vilka de var. Och John Brunius, förstås. Pauline. Och Pauline. När jag kommer till damerna, Pauline, Astrid Torssell, Tora Teje. Ja, så var det Harriet Bosse. Kan du berätta något om Harriet Bosse? Nej, mycket lite. Vi var ju, man kom, på den tiden kom vi unga i mycket lite beröring med de stora skådespelarna. Varför då? Ja, det var ju ett avstånd på den tiden, ett åldersavstånd som spelade en mycket stor roll. Och du vet, det fanns ju ännu former att leva efter på den tiden. Jag minns att jag hade varit engagerad från 1911 till 1917 då jag lämnade teatern. Och när jag gick och tog adjö av kamraterna blev jag du med Tore Svenberg. Och fick hans porträtt, vilket var en mycket, mycket stor händelse. Och sen, och det är det roliga, så hade vi ju Gustav Fredriksson, Frippe, som gäst. Vem var Gustav Fredriksson? Gustav Fredriksson var chef för Dramatiska teatern. För den gamla Dramatiska teatern som låg på Kungsgårdsgatan. Och var den stora resonören inom Svensk teater. Han var en ytterst, ytterst magnifik man. Spelade alltid mycket högtstående, högt aristokratiska roller och så vidare. Framför en strålande resonör. Och han gästspelade på Svenska teatern i Låt dem oss skiljas av Sardou emot Paula Brunius, som spelade Cyprien. Och där kan jag berätta en liten lustig sak. Jag spelade en poliskommissarie som i slutscenerna på sista akten den här poliskommissarien var alltså engagerad utav en privatman för att
spionera på hans hustru. Mm. Och försöka att överraska henne i någon bekant situation. Mm. Och Frippe spelade då spelade polisministern och hade ett rendezvous med den där Cyprien som spelades av Pauline Brunius. Och i sista aktens slut så kommer jag och överraskar de båda. Och då hade jag en peruk som var helt och hållet flintskallig, men med långt hår som hängde ner på sidorna och som man kunde lägga upp över flinten så att det blev hår över hela huvudet. Ja. Och det var på första generalrepetition. Och när man upptäcker att det är hans högste chef som man har överraskat, så stryker han sig förtvivlad över huvudet och blir med ett tag flintskallig. Vilket gjorde en kolossal lycka på första generalrepetition. Men just som det skedde så bröt Fredriksson, gamle Frippe som han kallade, av repetitionen och stampade med foten som han alltid gjorde när han blev förargad. Och så sa han halvhögt: han imiterar mig, den där. Och det blev alldeles tyst på scen. Och Gunnar Klimpberg som regisserade pjäsen och satt på parkett för oss sa: vem, vad sa Gustav? Jag sa att han imiterar mig, den där. Vem imiterar Gustav? Den här långa sedelunden imiterar mig, sa han. Och så sa Klimpberg: ja, vi tar ner ridån. Och så gick ridån ner. Och ingen förstod anledningen till denna imitation. Utan Klimpa kom då in rusande på scen och sa: snälla Gustav, på vad sätt imiterar han med håret? Sa Fredriksson. Han hade nämligen själv håret på det sättet. Privat alltså. Och det hade ju ingen tänkt på. Nå, det där var mycket tråkigt. Och Klimberg kom upp till mig efter sin samtalet var avslutat och sa att det är tråkigt, men du får inte göra det där. Och det var jag mycket ledsen för det var ju mycket roligt faktiskt. Och så var ingenting att göra av den saken. Men på premiärkvällen så kommer, och på sista generalrepetitionen så gjorde jag det således inte. Men på premiärkvällen kom Klimberg upp och sa: jag har talat med Gustav, du får göra det. Vill du sitta här, Gösta? Ja, tack. Det är inte ofta du sitter på den här sidan. Nej. Det är det inte. De flesta gånger jag var på den där teatern så har jag varit på den sidan rampen. Men det är skojigt att sitta här. Och det är skojigt att titta på den här gamla vackra teatern. Jag vet inte hur gammal den är, men jag vet nog att jag var här på som liten pojke tillsammans med min pappa. Ja, i varje fall före sekelskiftet. Man spelade operett här då? Man spelade... Nej. Då spelades, det var ju Ramets teater och då spelades det komedier och lustspel här. Men innan dess var det ju operettteater. Det var också dramatisk teater. Jag vet att när Mäster Olof spelades första gången med Anders Duvall, det skedde på den här teatern. Du sa att då var det Ranft teater. Då var det Ranft, ja. Vem är Albert Ranft? Eller var Albert Ranft? Ja, det är en underlig fråga. Vem var Albert Ranft? Där ser man hur kort tiden skådespelars rykte var här. Albert Ranft, det var den stora teaterkungen. Han
var ju när jag kom till Svenska Teatern 1911. Nej, det stämmer inte. Det var när jag kom tillbaka från första gången jag kom. Mm. Det var 1908. Då var Albert Ramft chef för följande teatrar. Mm. Svenska Teatern, Vasateatern, Oscarsteatern, Östermalmsteatern, Södra Teatern, Djurgårdsteatern, och drev dessutom under ett eller två år operan på egna medel. Det blir sju teatrar. Det blir sju teatrar. Ja, men det bör vara flera. Vilken skulle jag kunna ha glömt? Ja, det räcker med dem där. Mm. Dessutom var han ju chef för Stora Teatern i Göteborg och hade två resande sällskap, ett dramatiskt och ett operettsällskap i Landsorten. Du förstår att det var en teaterkung. Ja. Hur länge varade hans imperium? Jag vet, det varade till man kan säga att när Svenska Teatern brann, det var 1924, då var han ju ännu chef för alla dessa teatrar. Inte längre för Stora Teatern i Göteborg, den tror jag han hade lämnat ifrån sig. Men då hade han ju kvar Vasateatern, där han då själv spelade med en ensemble. Det var rester från Svenska Teaterns ensemble, tror jag. Då var jag i Göteborg, så jag vet inte så. Men det tragiska var ju att han slutade ju i fullständig misär. Han fick lämna ifrån sig allting och dog under mycket, mycket tråkiga förhållanden på ett ålderdomshem. Och vad som jag tycker ännu mer ökade tragedin, det var det att vi gjorde så väldigt lite för att hjälpa honom. Stockholms stad borde ju ha vissa skyldigheter mot en man och gett honom en pension eller någonting. Ingenting sånt gjordes. Anders Sandre engagerade honom till att uppträda på Hotel Atlantic som låg på samma plats där gamla Svenska Teatern hade legat. Och där stod han på scenen klädd i frack och ordnar och läste Snolsky och Fröding och Ryberg för den ytterst blandade danspublik som fanns. Ja, det hela var synnerligen tragiskt. Det var ett fruktansvärt slut på en sån lysande bana. Mm. Men nu ska vi glömma det kanske. Jag glömmer det aldrig, därför att jag har vissa samvetsförebråelser. Man har inte själv försökt att på något sätt. Ja, no. Ja. Nu talar vi om andra saker med honom. Jag var på engagerad vid Lundsbergsteatern i Göteborg. Då inträffade det att Stora Teatern där nere fyllde 50 år, och med den anledningen av det så var Ramft där nere i Göteborg, och då han och såg mig spela på Lundsbergsteatern, men han såg mig spela en var och jag tror jag prins Erik i Gustav Vasa, så att han ringde mig och sa att och sa att jag tycker att vi skulle, han talade lite grann så här. Mm. Och sa att jag tycker att vi skulle träffas och prata lite grann. Kom upp till mig på Oscarsteatern, på Storans kontor imorgon, så får vi prata vid om kommande tider kanske. Ja, jag kom upp och vi satt och pratade och han tyckte då att jag skulle komma tillbaka till Svenskan där jag hade varit i så många år, att jag hade varit tillräckligt länge borta ifrån Göteborg. Och vi hade, och så plötsligt så säger han,
Så säger han, tog han mig under hakan och så vände han på huvudet och så sa han, jävla näsan jag har, sa han. Nej, på scenen när jag pålagde näsa så är han ju riktigt vacker karl, men jävla, jävla tråkig näsan jag. Det skulle ni göra någonting åt. Ja, vad var det du tar att jag ska göra? Gör som du var, sa han. Har jag sett på du valt? Tänk så snygg han har blivit sen han har fått den där paraffinnäsan. Har ju blivit en helt annan människa. Tänk på det. Ja, säger jag, ska tänka. Men ni ska inte tänka på det, sen. Ni ska lova mig att ni gör det. Men du gjorde ja, det. Ja, säger jag. Jag lovar direktören att jag ska göra det. Ja, det var bra, sa han. Så träffas vi på banketten ikväll. Det var bankett på Grand Hotel på kvällen. Efter... Det skulle bli en festföreställning på Stora Teatern. Och så gick han med mig ner för trappan. Och det var en vacker vårdag det där. Och så stod och pratade lite grann där på avenyn. Och så gick jag över bron. Och så när jag kom ut på bron så hörde jag honom ropa, Cederlund, Cederlund. Jag säger, gör det inte, det kan gå galet. Du... Ja, han var söt. Du gjorde det inte. Jag gjorde det inte. Jag behöll den näsan. Ja, det var skoj. I samband med det så... Då var det alltså bankett på Grand Hotel. Med stadens societé. Förstås. Och då var det inbjudet en skådespelare och en skådespelerska från de andra teatrarna. Och jag var då den skådespelare som var inbjuden från Lundsbergsteatern. Och efter supén och banketten så var det värdar med småbord. Och då bad han mig att jag skulle slå mig ner vid hans bord tillsammans med... Jo, det var Lundsbergsstatens styrelses ordförande, doktor Mann, Emer och den beryktade Konrad Pinaeus. Nå, i alla fall så då dracks det punch som var hans favoritdryck det tiden vi kom. Och så, medan vi satt och pratade så fattade han plötsligt sitt glas och så sa han, ja, kära Sedlund, sa han, vi har ju känt varandra i så många år. Ni var engagerade hos mig i så många år och jag har alltid tyckt så bra om er och er lilla fru har jag också tyckt. Så nu tycker jag verkligen att det är på tiden att vi... Nej, förresten, du gör detsamma, sa han. Och så satt han ner glaset. Glaset igen. Ja, så jag tycker jag också. Vad ska sånt tjäna? Nej, vad ska sånt tjäna till? Sen, ni har sagt ditt hörn i alla år till mig. Och jag har sagt sedan att det har gått bra. Gösta, du har spelat med Gösta Ekman, med Anders de Waal, med alla stora skådespelare som har funnits och finns i Sverige nästan. Ja, och alla stora skådespelare. Och alla stora skådespelare. Framförallt. Vem av dina kamrater skulle du vilja sätta högst? Som kamrat? Som skådespelare? Som skådespelare? Jag vet. Jag vill inte värdesätta mina kamrater på något sätt. Och jag har spelat emot så många som jag har beundrat och som jag älskat. Men det är klart att det finns, alltid finns det väl någon. Mm. Och då måste jag nog säga att Lars Hansson, de upplevelser jag haft på scen som skådespelare, de har varit störst. De få gånger som jag har haft tillfälle att få spela emot Lasse. Jag fick spela emot honom i Kung Lear i Göteborg. Där jag spelade Edgar, alltså den som leder honom. Mm. Hans hans förtrogne och som följer honom när han är blind. Det var under Per Lindbergs tid, ja. Och det var han gjorde en oförglömmelig prestation. Det var någonting, det var så genomtänkt, så fint, så känt och så starkt. Och något så, när jag använder ordet stark så kommer jag att tänka på att när man spelade mot honom, han hade en utstrålning som var så stark.
och som, så att man kände riktigt, man måste stå riktigt statiskt på sina ben för att man överhuvudtaget skulle kunna komma upp i på samma, ja på samma kunde man aldrig komma, men jag vill man ja, det, man kan inte beskriva det helt enkelt. Det var vi spelade på Dramatiska teatern en pjäs som hette vad heter han spelade det är från polisen. Mm. Han spelade en poliskommissarie som egentligen är gudfader. Mm. Och jag spelade den manliga huvudrollen emot honom. Och det var som om man lyftes upp när man spelade emot honom. Sen alla de gånger som man hade tillfälle att se honom på det. Fast han kunde vara dålig även han. Mm. Jag minns att jag tror det var en pjäs utav Siverts trapetskonstnär heter det någonting. Mm. Och det var för den enda gången som jag tyckte inte att Lasse var bra. Det var han antagligen. Fast jag händelsevis inte tyckte det. Ja, sen vad hände sen? Ja, sen gav jag mig filmen i våld. Ja. Ja. Och det är en lång historia. Och det var en lång historia. Och då var jag faktiskt borta ifrån teatern. Jag tror jag var borta i hela 6 år. Under dem och filmade jag bara och reste utomlands. Har du någon uppfattning om hur många filmer du har gjort? Ja, det vet jag faktiskt. Därför att jag fick för en tid sedan ifrån Filminstitutet en förteckning över hur många filmer jag hade varit med i. Och när jag öppnade det pappret så baxnade jag, för det hade jag inte någon aning om. Det var nämligen 128 filmer. Det var inte dåligt. Och sen när jag så småningom hade läst igenom det där så upptäckte jag att det fattades i alla fall 4-5 stycken. Den första filmen jag var med i, det var 1915 eller 16. Det var Sjöström som satt av Tösen från Stormyretorpet med Lasse Hansson och Greta Almroth. Och så gjorde jag, var jag med i 2 filmer som Maurits Stiller. Hur var Maurits Stiller som regissör? Ja, han var en utmärkt regissör. Han var en utomordentlig personinstruktör. Och en mycket snabbt arbetande regissör. Jag tror det är den snabbaste filmregissör jag har arbetat med. Det gick mycket fort och han hade det hela mycket väl organiserat. Och han var mycket noga med alla detaljer. Han var mycket noga med hur man var klädd. Han undersökte mycket noga om kläderna passade. Inte så att det skulle stämma med en föregående tagning. Överhuvudtaget, han var ytterst elegant själv. Synnerligen elegant. Den elegantaste man jag någonsin har träffat. Och han var mycket imponerad med de fina kläder. Och i en av filmerna så tänkte jag, jag ska faktiskt sy mig en ny smoking här för att imponera på mig till en scen som vi skulle ha, som vi visste skulle komma med där jag skulle ha smoking. Och så på dagen när vi skulle börja filma så han satt vid sitt manuskript och tittade och gick fram och tillbaka. Han skulle observera hur elegant jag var. Och plötsligt så tittade han uppifrån manuskriptet och så tittade han på mig uppifrån ner och så sa han, vad fan har du lånat den där smokingen? Men sen började jag ju filma ordentligt då. Mm. Medan jag var kvar på Lorensbergsteatern så gjorde vi Hemsöborna första gången med Rune Karlsten som Gusten. Nej, med Rune Karlsten som Karlsson. Karlsson heter han, Höganäskhuset. Och jag gjorde Gusten och Kalle Barklind satt upp den där. Det var Hemsöborna och så gjordes där också och det gjordes där ute på Kumendö
vid, på originalstället alltså. Och då levde ju Gusten som jag spelade. Han var ju bonden där då. Och så fort han fick se mig så gick han och gömde sig bakom en busk eller bakom en husknut. Han ville aldrig tala med mig. Däremot så gick det mycket bra att tala med alla andra. Men han hade en skygghet för den som spelade Gusten. Den ville han inte liksom ha med att göra. Så jag pratade aldrig med honom med hans mamma och med hans systrar och allihopa. Men aldrig med honom, vi växade aldrig ett ord. Han bara försvann så fort jag närmade mig. Ja, det var det. Ja, och så ringde John Brunius uppifrån Stockholm och det var också vid där jag var på Lundsbergsteatern 1918. Och då gjorde vi Synnøve Solbakken i Norge med Lasse Hansson och Karin Molander. Och jag spelade den elake rivalen till honom där. Och då var det ju ransonering här i Sverige. Alla interiörer togs här först. Va? Det här fanns ju ingenting. Man fick inte smör och man fick inte socker. Och allting var mycket eländigt och alla människor magrade. Och vi också naturligtvis. Och så kom vi, och då tog vi bland annat konfirmationen i kyrkan här. Och så gick vi då ut genom kyrkan och så skulle fortsättningen tas där uppe i Gudbrandsdalen. Jaha, och så kom vi då till Norge och så gjordes det massor av andra saker. Vi for upp dit med detsamma till Säll i Gudbrandsdalen och där fanns allting. Då fick vi hur mycket tjock grädde vi ville. Det var så här stora filbunkar som man åt på varsin sida. Man sa fyra stycken och åt omkring filbunkar. Och det fanns hur mycket smör man ville ha. Det var på en säter vi var. Och rökt lax hängde på alla väggar. Och vi åt enormt där uppe och tyckte att allting var härligt. Och socker och allting. Och då hade vi väl hållit på kanske 14 dagar. Lite mer än när det blev tid att ta exteriören till den där konfirmationen. Och så tog vi den då. Vi kom ut där inom kyrkan. Lasse och jag då ilsket glovande på varandra som rivaler till flickan bredvid varandra. Och man skulle marschera ut där. Och sen var det några scener emellan. Och kom vi genast till slagsmål. Vi slog hela filmen igenom det. Och rullade kring där på marken. Ja. Och så efter det så skickades det där till Stockholm och kopierades och så kom det då ner och det skulle köras och vi skulle se på det. Ja, och så hade det klipps ihop också med den föregående scenen. Så där kom då ut ur kyrkporten kom det ut två gossar som såg ut så här. In i kyrkan går två gossar som ser ut så här, va? Och när portarna öppnade så kommer det två gossar som ser ut så här.
Vilka av dina roller på film minns du bäst, tycker du mest om? Ja. Rollerna... Hets. Det var ju en rolig roll, minns jag. Det jag gjorde den snälla skolläraren, alltså kontrasten till den rollen som Järrel spelade. Vem kan ha tagit kartan nummer 40? Men jag är road av att göra begripligt för dig att du är tämligen olämplig som lärare. Det kanske jag med, för jag är för snäll. Men jag tycker om mina pojkar och jag är inte rädd för dem. Vet du vad? Skulle jag vara rädd? Löjligt. Jo, därför att för dig är det en strid på liv och död. Skrämmer ni mig så ska jag min själ skrämma ner er under pulpeterna. Men det är fel. Det kan jag tala om för dig om du inte begriper dig själv. Var är karta nummer 40? Nu stannar du och lugnar dig. Du kan gärna höra på mig, för jag är så gammal så jag skulle kunna vara din pappa. Det heter lärarkall. Och därmed menas att vara kallad. Och med kallad menas någonting medfött. Och det är larvat du, därför att du har studiemeriter och tjänstår och poäng och resultat, ska vara lärare. För du vet inte mer om pojkar än mina gamla galoscher. Så finns det någonting som heter hjärta och glädje. Lite älskvärdhet och förståelse. Men det har du jädrar i min lilla låda inte så mycket av som loppa kan bli mätt ens. Om du vore ensam och enastående vore det inte så eländigt. Men jag kan tala om för dig att du finns i alla skolor. Och inte bara i skolorna, utan överallt. Människoplågare. Det är vad du är. Minns jag också ett brott förstås. Där jag spelade polisintendenten. Och där hände en sak verkligen. Jag vet, om du har sett filmen, jag vet, det är i alla fall en scen, det är en mycket hemsk scen. Han spelar på piano. Karin Eklund spelade den kvinnliga huvudrollen, va? Och han spelar där, när han får höra henne hemma hos henne, va? Så spelar han på pianot den melodi som hon har hört genom väggen när brottet skedde, va? Var hon faller ihop där och avslöjar sig. Ja, det är en mycket rusk, mycket hemsk och mycket intensiv scen. Och medan då filmen gick så var jag inne i Svanshus bokhandel en dag och skulle köpa någonting, och där kände jag alla damerna där inne sedan många år tillbaka. Men det var en ny flicka den där kom fram. Så hon kom fram för att ta emot mig, de andra var upptagna, och så med detsamma hon fick se mig så blev hon alldeles vit i ansiktet och knäna växer på henne, och så fick tag i disken och smett ut genom en dörr, och jag blev alldeles förskräckt och sa att hon går ta hand om flickan där inne. Hon blev tydligen sjuk. Bara de rusade in, och så kom flickan tillbaka blodröd i ansiktet, och så sa hon: jag ber om ursäkt, men jag var såg ett brott igår, och när polisintendenten kom in här, så hon kallade mig för polis. När polisintendenten kom in här så blev jag så förskräckt. Det hade du upplevt på film. Ja. Ja, just de här allra senaste åren har du gjort en massa roller här på Stockholms stadsteater. Ja, några stycken i alla fall. Ja, det var skojigt att komma in och få vara med bland de unga och uppleva den nya teatern, den unga teatern, hur det spelades och hur det analyserades och men vilken grundlighet det arbetades innan pjäserna började. Ibland med lite för stor grundlighet. Jag erinnade mig ibland Strindbergs beryktade lapp som han la in på sin egen teater efter sedan han hade sett en generallektion på en av sina pjäser. Så la han in en lapp till skådespelarna i klädlogen, och på den lappen stod det: sök inga djup där inga djup finnas. Det kommer jag ibland att tänka på under arbetet. Ja, det var det. Det är klart att det ska sökas djup, men det finns tydligen, åtminstone enligt Strindberg, gränser för djup som ska sökas. Och jag frågar dig, Gösta, har du träffat August Strindberg? Om jag har träffat August Strindberg? Ja. Ja, 1910 tror jag det var, en av då när jag hade kommit tillbaka till Svenska Teatern, så spelade vi Mäster Olof. Och då var han i salongen på en generallektion. Han satt på tredje raden. Ingen visste att han var där. Det fick vi först veta efteråt sen.
Och sen när jag skulle gå ifrån repetition och skulle, vi hade en tambur där nere där vi hängde våra kläder på Gamla Svenska Teatern. Så skulle jag ta tag i mina galoscher så kunde jag inte hitta dem. Men där stod ett par galoscher som såg AS i. Och så tänkte jag, AS, vems galoscher kan det vara? Som är... Och det måste vara Strindbergs galoscher. Tänkte jag, oh, här är ett tillfälle att träffa Strindberg. Så jag tog galoscherna och dandade på sig, gick upp till honom och ringde på dörren och han kom själv och öppnade i nattrock med cigarr i mun. Och så sa jag att förlåt herr Strindberg, men ni glömde de här galoscherna på Svenska Teatern igår. Och tack så mycket, sa han. Det var vänligt. Och så tog han galoscherna och stängde dörren. Så visst har jag träffat Strindberg.